tillbaka till julkalendern. Idag är den 18 december. Vilket betyder att det inte är många dagar kvar till julafton. Jag tycker vi bara dyker in i luckan. Det tycker jag med. Välkommen in i lucka 18. Jag står här idag tillsammans med Marcus. Och jag vill berätta lite om det här för att börja med. Ja, det här är då ett projekt som egentligen började med att jag skulle skaffa en till bil och ha och pendla med till och från jobbet. Som senare blev lite uppdaterat om det blir en annan motor och växellåda och bromsar och ordning gjort med uppdaterad fjädring och bussningar och lite så. Kan du berätta vad det är som inte blir uppdaterat med bilen? Ja, utseendemässigt kommer den inte att bli uppdaterad. Men är det något liksom speciellt nytt du har satt på för att du vill ha lite mer effekt? Eller är det just bara att du vill ha den som att åka fram och tillbaka till jobbet? Eller? Nej, men alltså planen är väl kanske att det blir lite köra bana och lite mer så. Men även förstås åka till och från jobbet då. Ja. Lite så. Så får man väl se lite grann vad det blir. Det är ett projekt som har växt fram lite grann. Det ena ger det andra om man har börjat lite grann. Men jag försöker ändå att inte lägga ner allt för mycket pengar. För jag har ju ett till projekt här bakom som det egentliga... Som jag borde lägga pengarna på. Ja, men, precis. Ja, men vad är det för projekt? Ja, det är en gammal jetta som jag har haft i jättemånga år. Som jag körde med först. Jättemånga år. Kul. nej, men jag har haft det säkert i 15 år. Och den har jag alltid haft en plan att den ska bli fyrhjulsdriven och fullbur. Och ifrån början var det lite mer dragracing tänkt. Men nu tror jag det blir lite mer så här, köra bana och lite så. Men vad är det liksom du är fast för? För det känns som att du är lite på allting och vet vad är det liksom? Ja, säg det. Nej, men det börjar, jag har ju alltid hållit på med folkvagn, så har det varit. Jag har kört dragracing med bubblor och haft massa olika bubblor och mycket turbobyggen och kört lite street race och sådär när man var yngre. Men just den där har jag sparat genom alla år. Så fick jag, det blev lite nostalgi då när jag tänkte, ja men en billig pendlarbil som inte drar så mycket, skattebefriad. Men var det liksom dålig när du, eller så köpte den, eller varför fick du för dig att ändra allt? Nej, men det var ju, jag köpte den och sen så tyckte jag att den var förvånansvärt fräsch för att vara en gammal 88. Så då kände du, då ändrar jag allt? Ja, nej men då, sen var den besiktad med rosthål i framvagnen så jag tänkte jag måste ha en ny framvagn eller alternativt laga den då, men så kollade jag upp, det var ju så billigt att köpa en ny. Och så tänkte jag att jag byter den bara och sen kan jag ha någonting att köra med. Men sen kom jag på det att jag har ju faktiskt en motor och växellåda står i förrådet som har också legat där och mognat i säkert 10 år. Så då tänkte jag, men det är alltid kul med lite mer effekt och lite modernare. Så är det ju. Så då tog jag fram den och började plocka isär och kolla och sen insåg jag att det fattades en styrbox och lite små prylar och så kom jag på att ja, men jag köpte ju faktiskt ett sprut för 10 år sedan som har legat i en låda. Det är nu alltid kommit till användning. Ja, det var lite så det blev. Och så då tänkte jag att ja, men då sätter jag på eftermarknadssprut och då kan jag ha lite större turbo och lite mer effekt. Och så tänkte jag det är lika bra att byta till. Jag hade ju H-profilstakar låg och så köpte jag nya kolvar och sådär. Så då blev målet typ att sätta 350 hästar. Och då tänkte jag, då lär jag ha lite bättre bromsar. Och... Så det blev det ena ger det andra. Men som sagt, nu har jag i princip alla grejer. Så det är väl bara att göra klart. Det har jag gjort i ordning fram och bakvagn. Jag vet inte, det syns kanske inte så mycket. Men det är nytt och målat och nya sådana urutanbussningar runt om. Och Bilstein-dämpare och... Så det är lite förberett för att kunna åka lite bana och lite så också, men... I fallat, precis. Och sen var det ju så otur att de här fälgarna som jag har ligger här, de passade ju plötsligt inte när jag hade större bromsar. Så då fick jag köpa nya fälgar och då blev det lite R-däck på köpet. Så... Ja, men det är ju sånt som händer. Ja, alltså... det är så det blir bara. Men hur länge sedan var du köpt den här? Alltså, har du gått till jobbet nu under tiden? Ja, absolut. Nej, jag köpte ju den här för att jag har ju en gammal sån här folkapickis som jag har som vanlig bil. Men jag tyckte det var lite, nu med diesel är så dyr så tänkte jag att det här skulle bli lite billigare. Så att, men jag har fått åka med den i alla fall nu då, medan jag håller på med den här. Men jag köpte den här i augusti tror jag det var. Och så körde jag väl med den någon månad eller ett par innan jag började skruva isär den. Så jag hoppas på att den ska bli körduglig till våren, sommaren i alla fall. Ja.
Och då kommer du på ditt andra projekt igen? Ja, eller har du något nytt emellan också? Liksom? Nej, det hoppas jag inte att jag har något nytt emellan. Utan vi har hållit på så mycket också hemma med och byggt och renoverat och donat. Så jag har inte haft så mycket tid att vara här i verkstaden. Sen, jag håller på med hästar också, så att det tar ju också sin tid. Ja. Men jag försöker kombinera lite av båda. Så att, och som sagt, det här är ju andra projektet som står här bakom och det gör ingenting om det tar lite tid. Nej. Jag tänker att det blir mitt sista projekt som jag bygger. Jag är ändå snart 50, så att... Det var inte jättegammalt. Nej, men när man var yngre så då hade man ju både en racebil och en street racebil och man höll på i garage igen. Men du har ju någon bil till också, vet jag. Och det är ju en isbil. Ja, just det. Ja. Det har jag ju. Det är något som faller också i intresset. Ja, visst. Det var också en sån slumpgrej. Jag har haft några isbilar genom åren. Sen när våren kommer så... Nej, men det är ju onödigt att den här står här. Jag säljer bort den. Och sen något år efteråt när det väl blir bra is igen så... Varför sålde jag den? Så nu tänkte jag... Nu köpte jag mig en gammal 240 med full bur och BMW M50-maskin som jag... Tanken är att det ska bli turbo på. Halva sitter faktiskt där. Avgasdelen och grenrör och allting har jag byggt. Men sen har jag inte fått dit resten. Men den går ju bra att köra som den är. Men, så vi brukar ploga banan nere på sjön här. Vi är ett gäng utav mina gamla kompisar som åker folkvagn. Och, så då brukar vi... Ja, du har ju själv varit med och kört för några år sedan. Det gick fantastiskt bra. Ja, det var ju superkul. Ja, så, det var verkligen. Ja. Nej, jag hoppas att det blir att åka av nu när det har varit så kallt då. Ja, verkligen. Och jag hoppas att det kommer bli kallare. Jag hoppas jag, för nu är det lite på gränsen här att det är några dagar. Men jag ska ut och mäta isen imorgon och kolla. Den ska ligga på 14-15 har jag hört. Ja. Så att, sen blir det kul. Sen blir det att åka. Ja, bilen står hemma där utanför. Ja. Färdig med du har inte sålt bort den här. Nej, nu tänker jag sälja inte. Nu ska jag ha den kvar. Och, men har du haft den länge? Den har jag haft i, när var det vi körde? Det var 3 år sedan tror jag. Det var när jag köpte den här för mig. Sen har den väl hängt med sig dess då. Ja. Jag har gjort lite uppdateringar med bränslesystem och en fuelcell i bagaget och nytt avgassystem hela vägen med 3 tum och sån Apple-dämpare och lite grejer. Mm. Och så har jag köpt hem annan toppboxpackning, ARP-bult och spridare. Mm. Men nu använder jag den insprutning som jag hade tänkt att ha, den kommer att hamna på den här. Så att, så då. Jag är på jakt efter något billigt gammalt sprut, typ ett Haltech F9 eller någonting sånt. Yes. Så om någon har något gammalt sprut liggande så kan ni skriva det här nere i kommentarsfältet. Okej, men vad roligt. Då får vi se vart allt det här slutar då. Och hur allting blir med alla byggen. Ja, sen... jag hoppas på att det blir ordning och reda. Ja, verkligen. Och att du får testa allt som du vill. Och sen är du jättevälkommen att vara med oss och åka vara näskarbil när du vill. Ja, spännande, absolut. Ja. Vi är ju nästan garagegrannar. Ja, precis. Tack så mycket. Tack så mycket. Bra. Ja, och med det vill vi önska alla en god jul. Ja, absolut. God jul. God jul. Och med det tackar vi för idag och så syns vi imorgon igen. God jul.